Hej och välkomna till en video av min kanal. Idag så är jag på mitt landställe faktiskt och vi kör fotboll med min kompis Elis här som också ungefär bor här. Han brukar göra det på sommaren ibland. Och vi ska köra en fotbollstjänst i alla fall. Och det är jag mot henne i alla fall. Och den första fotbollstjänsten så ska vi skjuta straffar. Bara vanliga straffar. Typ bästa fem eller något sånt tror jag. Den som vinner där vinner helt enkelt. Och sen nästa challenge är att vi ska skjuta straffar fast med fel fot. Så Elis är då vänsterfotad och jag är högfotad. Så då första får han skjuta med vänstern då, och sen på fel fot får han skjuta med högen. Och den tredje challengen är att vi ska köra call out penalty. Så det går till att man ska komma fram till kameran och så viska. Jag lägger den i högra krysset. Och man kan lägga den i högra krysset, vänster hörn, högra hörn eller i mitten. Så ja. Ni får se lite om ni inte förstår sen, men ja. Yes, men innan vi börjar så ska vi ju höra vad Elis tycker här, va? Ja, jag är taggad och jag är 9 år och jag spelar i AIK. Det är riktigt bra att spela i AIK faktiskt. Men ja, innan vi börjar igen så ska vi ge videons första shoutout som går till... Ville! Ja, det är bra. Ja, precis. Det var vad Sisslen kom in. Han heter också Ville faktiskt. Men nu drar vi igång videon. Yes! Nu kör vi! Nu ska jag börja här. Vi kör bästa fem. Yes, Elis satt sin första, så nu ska jag köra min första. Ja, det är... Man är att den räddar den, men det var hårt. Okej, så nu är det min tur igen. Så det står 1-1. Kom igen nu. Hej! Ja, jag missade som vi såg där. Men vi hoppas att jag tar igen nu. It's Country Productions. Hej! Hoj! Okej, som vi såg så satte han den så öppen så det är 2-1 nu. Kom igen nu. Jag ska ta tillbaka. Wow! Det går mitt i mål, det var dåligt skott. Yes, så det här är min tredje. Jag har suttit båda mina två så jag hoppas jag sätter min tredje också. Ja, det där är svårt att ta alltså. Om Erik missar nu så ja, då förlorar han den här utmaningen. Som ni såg så satte han den, så om jag missar nu så förlorar jag. Den är läckert, nu står det typ 3-2. Hur går dina tankar nu, en sån här viktig straff liksom? Det är liksom, det är inte jag som spelar här liksom. Det är... Men det är du som ska rädda den nu, det är liksom upp ja, till... Ja, men jag kan ju släppa in den liksom, de blir bara Ingmar glada, känner jag. Men vill du det då, verkligen? Nej, jag vill inte släppa in, jag hatar Ingmar. Yes, men om jag sätter den i alla fall, då så vinner jag, så det här är skönt. Så det här är extremt viktigt nu. Kör vi då! Han vann första challengen. Vi hoppas att jag vinner andra. Kom igen. Okej då, så vi har en ny målvakt här alltså, Ville. Hur känns det att vara målvakt nu? Ja, det känns bra. Det känns jättebra, ja. Ja. Vad tror du dina chanser? Kommer du rädda många skott och så? Ja, kanske 3 eller något. Kanske 3, vi får hoppas på det. Ja, det var inte din starkaste insats såklart, men ja, vi får se. Vi får se. Ingen hade lite små tur. Jag gav den honom. Liksom. Just det, ja men det måste ju varit så, ja. Det är ju Frans. Kör på det. Frans också. Kör man. Är det bra med högen eller? Vad ska du göra? Nej. Okej. Okay. Det är bra. Okay. Ja. Yes, så nu är det dags för andra challengen och det är alltså straffa med fel fot och efter den där tunneln Karl släppte in så får Ville gå in i mål här. Han är vår syssling och jag börjar i alla fall så nu kör vi. Yes, min första straff. Han släppte inte in tunneln alltså. Nej. Yes, då ska jag köra min andra. Elis missar sin första så ja. Jag har ganska bra läge här. Ja, jag satt den också. Det ser lite nubbigt ut när jag kör med vänstern tycker jag själv. Men, det ser hemskt ut Ingmar. Det ser jättedåligt ut. Det är en svår straff alltså, Ville, eller hur? Det gick ju nästan inte.
Ja, men han är så bra. Det är ju så. Han är ingen boss. Exakt. Man fattar ju. Det är ju nästan omöjligt. Okej, så just nu är det 2-0 och jag måste verkligen sätta den här. Nej, det är tunneln in 2-1. Hoppas jag vinner. Jag förlorade i första, så jag hoppar på en vinst på andra. Yes, Elis satte sin andra, så nu står det 2-1 till mig. Och ja, hoppas på att jag sätter den här. Ja, Ville, nu ska jag skjuta då. Ja, det är bra räddning där, så och ja. Vi får hoppas att jag sätter den här, så jag kör 2-2. Som ni såg där, och nu står 2-2, så jag kan komma igen. Let's go. Det står 2-2 nu i alla fall, så det börjar bli riktigt jämnt. Så jag hoppas att jag sätter den här. Ja, det är riktigt nästan redan där, men nu ska jag ge lite. Ja, om jag sätter så står det 3-3. Just nu står det 2-2. 3-2 till mig. 3-2 till han, så nu måste jag sätta den här. Om jag sätter den här så vinner jag. Och om jag missar så måste han sätta, så går det till sudden death. Så nu kör vi. Oh! Så att nu är det min tur. Nu måste jag sätta den här för att det ska bli sudden death. Nej, men jag vann den där nu i alla fall, och vi ska gå till sista tävlingen. Jag leder med 2-0, så egentligen kan man säga att jag har vunnit, men Elis är ett år yngre, och ja, då som han vinner den här sista nu, så säger jag att han har vunnit allting. Så. Vad känner du? Jag tycker du har gått? Dåligt, han är ju lite bättre än mig, så att ja. Ja, hoppas du vinner sista då. Han förtjänar de där två vinsterna, tycker jag. Fast nu tar jag den här sista, tycker jag. Ja, då kör vi. Comeback i målet. Hur känns det? Du behöver inte komma så jättenära, liksom. Nej, men Ville, han var ju hyfsad. Ja, han var jättebra. Däremot så har de en liten nackdel nu, liksom, att de bara vill säga var de ska skjuta. Så att jag kan ju bli räddad på grund av det. Det är ju det, exakt. Men då får vi se då kör vi. Så nu kör vi kolla ett penalty, och då ska man komma fram till kameran och vilka man ska skjuta. Så att, jipp, vi kör. Så nu tänker jag skjuta högra krysset. Som ni såg så kom inte den ens i högra krysset, så det var lite dåligt. Men vi hoppas att jag tar igen den här sista, för det är väldigt viktigt att jag vinner den här, så att ja. Jag står alltså jag som ska köra, och jag går på höger hörn, så hoppas jag sätter. Inte tunnel! Ja! Revanschen! Det är jäkla viktigt. Okej, okay, jag tänkte gå höger nere. Det kör jag. Det var miss där på min höger nere, som ni såg, så det var lite tråkigt att se i mina ögon. Jag som missar båda sina, och jag kör min andra nu, och jag tror jag ändå går för höger kryss. Okej, så nu har jag och Ingmar missat båda våra två, så nu tänkte jag köra lite. Jag går nog vänster ner. Tyvärr gick jag i mitten där, så det blev inte bra. Yes, så nu skjuter jag till vänster kryss. Yes, nu är min tur, och jag tänkte gå ner där. Alltså mitten är den svåraste. Ja. Ska den sitta i mitten? Nej, men alltså om man ska göra det, alltså, det är ju helt omöjligt om man ska sätta den i mitten. Alltså. Yes, då ska jag köra min fjärde, och jag går till mitten. Så ja, så nu är det min tur, och jag tänkte gå vänster kryss. Han får inte sätta den här, för då... Yes, då är det min sista, och om jag sätter den så vinner jag, och
tror är vänster nere jag kvar, så ja, jag ska försöka göra mål där. Okej, okay, där är sudden death straffar då. Det är vanliga straffar. Ja, exakt. Det är ju sudden death, så jag måste ju sätta den här. Så om jag sätter och han missar så vinner jag. Oj, ja, den är inne och vi hoppas att han missar den, snälla. Om jag missar så förlorar jag. Jag sätter sig vidare, så det här är extremt viktigt nu. Såja, den är inte inne, så jag vinner alltså hela tävlingen. Så det är riktigt nice alltså. Ja, då så, man kan ju säga att jag vann två challenges. Yes, så om man, där vann Elis den sista i alla fall. Och man kan säga att jag vann två och han en. Men jag var lite schysst och gav honom en extra challenge på slutet. Och ja, då vann han den. Så ja, vi säger att han vann då. Men om ni vill se mer av det här så får ni kommentera om ni vill att vi ska göra en till video. Men ja, om ni vill ha en shoutout som Ville fick, så får ni inte glömma och prenumerera, likea, kommentera och slå på notisklockan, så ses vi nästa video. Så kör då!